Tjena allihopa! Dagens video är i samarbete med Chantals och vi har fått äran att få hem 50 stycken semlor som vi ska trycka i oss idag. Ja, för det är ju nämligen semmeltider nu och folk äter ju semlor som aldrig förr. Men äter de 50 semlor? Tror du inte det? Nej, så dagens utmaning är att vi ska springa, vi ska äta semlor och vi ska springa igen. Det blir som en uppjogg, sen blir det tävlingen och sen blir det en nerjogg med massor med semlor i magen. För ni vet väl det, man måste vara noggrann med att värma upp och jogga ner. Ja, men då kör vi då! Dags för uppvärmning! Ja! Så då, nu är vi ute i skogen och springer våran uppjogg i shorts, för det är vårväder. Faktiskt 5+, så ja. Vad gör man inte för vårkänslan? Det här är den bästa typen av uppjogg, för vi får en variation i våra asfalt. Och variation är livets krydda, som man brukar säga. Vårkänslorna kommer! Mitt vårskrik. Åh gud! Tänker oss en uppjogg på ja, men en 10-15 minuter, 2 kilometer och sånt där. Mest få igång kroppen, visa kroppen att nu är det dags att börja jobba. För mig kommer det att bli årets första semla. Och även årets 10:e, årets 20:e, kanske årets 25:e semla. Vi får se. Okej, nu sitter vi här och vi ska börja det här fikat. Kaffe i kopparna. Nej, jag ska. Jag har vatten. Jag har dryckt lite kaffe. Här, skål. Hur ska man äta dem? Bara trycka i. Man har ju tid på att prova lite olika varianter. Det är brödet som kommer bli jobbigt. Men gud vad god. Så vi är så tacksamma att Chantal har kunnat gjort det här för oss. Ni får gå dit och köpa deras semlor. Det är hur god grädde som helst. Och sjukt saftiga bröd. Nu var de väldigt saftiga, men om ni inte har så saftigt bröd så är ett tips. Doppa i kaffe. Blir det kaffesmak. Vad gott. Eller tappar jag grädde. Men det blir som Irish coffee. Andra? Det bara flödar ut grädde. Just nu så känns det som att det här är den godaste challengen. Då av 25 var nere. Ska vi ta en tredje då? Det är lika bra. Jag vet inte om ni ser hur mycket det är och hur fint det är upplagt. Ja, det är bara nosa i sig den här då. Ja, vi har redan börjat. Ja. Men, vad fan? Vad håller du på? Jävla gris. Oj. Går vi på, vad blir det här då? Fjärde eller? Fjärde. Tänk att man brukar ju köpa en sån här ungefär. Vissa säger det att, ja men, jag tycker en blir så mäktig. Men vi säger det att 25 blir mer lagom. Lite känns som att äta en hamburgare. Men var typ proteinet? 21 kvar! Woho! 8 nere, 42 kvar. Sugna. Nej, nu, alltså det börjar ta lite. Ja, alltså. Lite tar det. Man är inte mätt, men man känner i magen. Men här är som du ser. Bröd liksom, det var väldigt mycket bröd i den här. Stora bröd. Tror du fortfarande på det? Nej. Gör du? Nej. Kom igen. Det är ju samma smak, hörni. Förstöra semlor för en själv liksom. Ja. Jag kommer aldrig mer äta en semla i år, tror jag inte. Och ni kan ju gärna skriva vad ni vill se oss göra för sjuka grejer. Gärna både hur man kan få in löpning och äta en lyre. Ja. Jag gillar typ inte en semla, det är okej. Okay. Pratar ju med matmun, men det är inte wow. Det har aldrig varit för mig. Så därför det stressar emot ganska mycket. Ja, jag har ändå sett fram emot årets första semla. Men nu så här årets 6 första semlor så börjar man... Jag ser inte fram emot det längre. Men... Nej, fast vi kanske bara... På semeldagen ska vi kanske fira den då och bara köpa oss en semla. Ja. Bara för att... Alltså jag kommer inte klara det här. Jag känner det nu. Jag kommer inte klara det. Börjar du klädd DNF? Ja. Did not finish. Det gör det. Vi fick ju i alla fall inte DNS.
Alltså det är bara slag. Nu får jag grädda på näsan. Nej men ikväll blir det nog en buffé. Vad är buffé? Jag är sugen på tango. Får bryta av det här svenska mot. Fast köttbullar med gräddsås kanske. Ja. Det var ju någon kung eller någonting som dog för att ha ätit semlor. Eller han, när han åt semlan så typ dog han. Så kanske det är för oss också nu. Fast om vi dör. Vi lever livet på kanten. Ska vi springa sen efter tävlingen? Det hade vi nästan glömt bort. Naiva var vi så tror att det här. Ja, vi bara, ja, det här klarar vi lätt. Men man bara, nej hörni. Eller vi ska inte säga så. Men den där inställningen att man klarar allt. Är ändå bra att ha. Om vi inte klarar det så har vi ju semlor att dela ut sen. Semla, kan man läsa det? Det var ganska fint då. Ska man döpa sitt barn till? Semla. Kom nu semla, semla. Om man vill spy när man tänker på sitt barn. Nej. Ja, tionde semlan. Vad tror du vi gör som oss själva? En jävla hybris. Klarar man 15 korvar, klarar man 25 semlan. Nej, det här var mycket svårare än vad vi trodde faktiskt. Det var jättesvårt. Nej, semlan nummer 11. Skål. Hur tycker ni man ska äta semlor? Äter man som en hamburgare? Eller tar man bort locket och håller på och pillar? Och... Eller doppar man som pomfrit? Åh, vad gott! Ja. Jag tycker en 12:e semla, men sen får den vara nog. Om jag tar den här, då tar jag 10. Mm. Åh! Åh, gud! Om någon kommer på tanken, man kanske skulle testa att äta 25 semlor. Då har jag en bra idé. Gör det inte. Nej. Och speciellt inte, de här var ganska stora också. 12 semlor i alla fall. 11 mer semlor än vad jag någonsin ätit på en gång innan. Ja. Men det är så här. Hade vi suttit där hela kvällen, då hade vi säkert, eller jag vet inte, men det hade ju fått ner några fler. Nu har vi inte hållit på så länge, vi kanske bara hållit på en halvtimme eller någonting. 12 plus 10, vad blir det? 22 semlor. 22 semlor. Det får bli en DNF för oss. Och vi lovar att vi wastear inte de här fina semlorna vi har fått, utan de kommer vi bjuda till nära och kära. Och... Ja. Vi får helt enkelt bara säga att ja, vi klarar fan inte det här, så att varsågoda. Åh. Det är bra hudkräm. Ja, det här är nog bra för huden. Det är mycket fett i det. Det är det i, om man inte har så fet hy så tänker jag att det kan vara bra för åtgärder. Jag ser ut som en snabb... Ah, gubbe! Okej, hörni. Vi ska gå ut och springa nu för att vi måste köra den här nerjoggen även fast vi fick en DNF. För det är viktigt att varva ner helt enkelt. Så att benen är laddade för nya utmaningar. Men vi vill tacka Chantals för det här fina samarbetet. Och tack så jättemycket, Chantals. Och otroligt goda semlor. Men tack för att ni kollade. Ha det bra. Hej då. Ha det bra. Hej då.